Vi har en utav Sveriges absolut största sportprofiler genom tiderna här i studion. Zlatan Ibrahimovic. Här står han. Ja, han är snygg. Ja, det var en fin... Men jag kom på en sak, Thor. Ja. Du är ju jävligt bra på att härma. Ja, och jag vet att Zlatan är en av dina favoriter att härma. Ja, favoriter och favoriter, jag kan ju riva av honom liksom. Ja, kan inte vi bjuda på lite? Kör lite Zlatan. Ja, hallå, det här är Zlatan. No look pass. Han ska vara tyst. Det var snorcitat. Shit, vad... Kör lite till. Nej. Absolut. Jävla Thor alltså. Nej, fan, jag brukar sätta honom bättre. Tycker det var skitbra. Eller? Ja.